På morgonen så åt vi frukost i restaurangen och då kom det in två skåningar. Och då var det alltså Erik och Mats Pålsson. De berättade ju då att de hade köpt Lindvallen. Och jag tänkte, men vad fan, skåningar ska driva en skidanläggning. Men det har de ju visat, det gick ju bra. Jag är född och uppväxt i Åre och det här låter ju liksom lite konstigt kanske, men mina förfäder, jag är uppväxt på en bondgård mitt i byn. Och den marken som tillhörde bondgården, det är där kabinbanan byggdes sen. Och mycket av backarna i centrala Åre så att säga låg ju på den här bondgården. Så jag är ju liksom uppväxt med skidåkningen och liftar. Och sen var jag aktiv. Jag till och med åkt starta en världscuptävling. Det är inte alla som har. Åre var ju delvis i sin linna liksom. Man hade haft världscuptävlingarna. Stenmark-epoken. Vi skulle tävla mera internationella tävlingar stora. Vi fick världscuptävlingarna. Det var 25-30 000 åskådare 77-79. Och Stenis var ju liksom på topp. Och det tror jag har bidragit till den alpina utvecklingen rent allmänt i Sverige. Europa också. Men det var ju en fantastisk resa. Och 80 på sommaren. Då jag var uppe på skutan och jobbade med någonting på vårkanten där och då ropade vd:n då Holger Zetterberg på radion och sa, kom ner nu, vi ska ta en tur med helikoptern, vi måste göra Åre känd. Åre var känt för det var brant, svår skidåkning. Vi måste hitta lättare nedfarter och liksom bygga i sommar. Och den sommaren, det var helt makalöst. Då byggde vi, jag tror det var 6 släpliftar, nedfarter, alltså 80, sommaren 80. Och det vill ju jag säga tillsammans med då kabinbanan 76 och så 80. Det är två milstolpar i årets utveckling. 95, då hade vi haft många olika ägare. Kommunen sålde ju liftbolaget någon gång 86 tror jag det var, eller 87. Och sen var det många ägare. Det var olika, det var ju dåliga tider och fastighets- och finanskris och allt vad det var. Och det var några tuffa, riktigt tuffa år där. Men det var ett gäng som sa, nej, vi ska ha, hade vi VM 54 då ska vi ha ett igen. Men det hängde ju på vad liftbolaget sa. Och då var det en representant från skidförbundet, han hette Lasse Kjellberg, Olle Rolén och jag som uppvaktade dåvarande vd:n. Och då hette bolaget Åre Invest, har jag för mig. Det har ju bytt namn också genom till. Och då bestämde vi, det var 95, då bestämde vi att inom 10 år, 2005, då ska vi ha ett VM i år, alpint VM. Och det blev ju liksom en kraft framåt. Det var brutalt alltså. Och hela byn ställde ju upp på det här. Och vi började då att jobba lite lagomt. Och lobbade hit och dit med FIS. Och det var ju trögt. Va? Och ni måste bygga det, ni måste göra det. Då vände på något vis allting och då kom ju den här satsningen. Och nu kommer vi ju in då på Sälenstjärnan och sedermera Skistar. Och just det som hände då, Torne Svensson, vi har ju kamperat i lag han och jag sen vi var så här och tävlade i lag sen var 6 år. Låg i lumpen i lag. Jag fick med han på skidförbundet. Några började gilla Torne och Torne blev ju tränare för Stenmark. Och så satt han på mitt kontor på kabinbanan och då fick vi reda på, alltså när vi sitter så här och pratar och vi hade åkt lite skidor, att Vemdalen och Åre hade slagits ihop och var en och samma ägare.
Och just det som hände då, det, där har jag som lite diffusa minnen av. Men sen började ju Orges att jobba, jag tror det var 98 var han på skivförbundet. Och sen började han på Skistar 99. Och på den vägen blev det sen hela det här med VM-satsning och allting. Och det passade så bra när Orges då kom in i Skistar. Han hade ju då bakgrund, han hade ju allting som FIS hade begärt och liksom, han var ju insatt i de här frågorna. Tävlingsverksamheten, den internationella tävlingsverksamheten, även den svenska i och för sig, det har varit motorn i året. Det är drivkraften och det, man samlas kring det här. Och tack och lov att vi har haft de här stjärnorna, Stenmark och flickorna framför allt. Men många killar, och man glömmer ju de här, Fogde och men Pernilla, Anja Persson och hela det här gänget har ju betytt mycket för svensk utförsåkning överhuvudtaget. 2002 i Porto Rots i Slovenien, då valdes året till VM-arrangör 2007. Och det var ju det var obeskrivligt. Alltså. Det var en grej som var... Och då hade vi ju verkligen kämpat. Och det var ju möten på möten och ner till Syres träffar. Och så säger då Frank och Kasper då... Alltså, år. Alltså det var... Jag minns vi bara skrek rakt ut. Och Orges, och som då var VD i Skistar, han och Karl-Erik Stålberg som var ordförande i skivförbundet fick signera då de här kontrakten och avtalen. Det var stort. Det var fantastiskt. Till dess, från då hösten 79, hade jag haft 17 vd:ar. Sen var jag själv tillförordnad vd vid två olika tillfällen. När de fick sparken då fick jag hoppa i. Det var ju... Jag minns första gången jag träffade Erik. Han var uppe då och vi hade någon seans där, ledningsgruppen. Och då sa han, för jag kände oro att alltså ska man ha en skidort, en skiddestination, ska den vara på börsen? Det minns jag tänkte. Gröna vintrar och hur blir det, oro. Men där tycker jag att Erik, det var liksom Erik som var i året då. Och han ingöt ju då en trygghet och ett förtroende att vi är långsiktiga ägare. Vi klarar av en grön vinter, etc. etc. Det skapar ju trygghet också i hela byn, inte bara hos oss på liftbolaget. Det var ju oerhört viktigt. Och sen visade sig ju att de engagerade sig ju verkligen. Jag minns Erik sa en gång med, det var också samma med en världscuptävling, så sa han att ni måste tala om vad ni vill göra så att vi kan hjälpa till med det, men ni måste säga vad är det som ska göras i år. Och det var också väsentligt på alla sätt och vis, att inte man satt liksom i Sälen eller i Stockholm eller i Skåne och bestämde vad som skulle ske i år, att vi fick vara med ändå. Vi kunde ju berget, så att säga. Det är ju långsiktigheten. Förut hade vi olika bolag och det blandades och köptes. Kom någon annan in och det var hopp hit och dit. Alla mina vd. När Skistar började, då anställde man ju Niklas Sjögrenberg som destinationschef när det liksom började på drog igång, och så hade man en vd som var Mats Sorges. Så att det fanns en långsiktighet från början, tveklöst, och det kändes ju bra, alltså att de här har ju kommit för att stanna liksom. Det blir ju som bruket, kan man väl säga, alltså Skistar är ju då motorn i hela näringen egentligen, och hela besöksnäringen är ju beroende av liftbolaget. Och där har man ju också ett stort ansvar. Väldigt stort.
att man kör liftarna när det går och gör rätta investeringarna inte minst. Man är ute i friska luften, det är en fantastisk miljö. Man styr ju själv det man gör så att säga på berget eller på fjället. Och det, jag tror att utförsåkning, det är... Alltså i Frankrike, det är världens största, eller mest utövare. Nu kommer jag inte ihåg hur många miljoner det är, men man har ju en kultur där. Alltså man har åkt skidor, och även Österrike, Schweiz, Italien, alla de här länderna där nere. Och vi börjar ju få den kulturen. Vi var ju ganska duktiga. Vi hade VM 54 i Sverige. Falun och Åre hade ett bra VM. Vi börjar ju också, vi är respekterade. Vi har bra skidåkare. Jag tror att, men det är viktigt att vi lyckas få fram de här stjärnorna. Jag tror, jag menar, ta tennisen också, som 56 som Stenmark. Då byggdes det tennisbanor när Björn Borg kom fram. Alla skulle spela tennis, eller hur? Och det är, jag tror att det är viktigt. Man måste ha förebilder och man ska se på TV. Vi måste, och Skistar gör helt rätt. Alltså vi måste börja med barnen. Vi måste ju visa dem att det här är bra. Valle är jättebra. Jag ser ju bara på mina barnbarn som är uppe i Rödkullen. De har ju koll på Valle. Att han kommer där klockan 14. Och de är ju i Rödkullen och i barnbacken och åker skidor och väntar på Valle. Jag kan gå till Rödkullen idag och titta och då tänker jag, det är ingen fara. Återväxten finns. Alltså det är ju unga familjer med barn. Och sen är de ju, med den utrustning som är idag. Alltså, jag har en 7-åring, en flicka. Hon åker alltså med skärande sväng. 7 år. Alltså det är så lätt att lära sig idag. Det är lite kul. Det är mycket lättare att lära sig åka skidor idag än när jag var 5-6 år.